kom main sen. Fan, jag behöver väst då. Tror det finns en etta här inne. Ja. Oh, han är framsidan. Jag kollar dit hela tiden alltså. Ja, jag satt i halsen. Hur kör fan där? Rykt! Snyggt. Precis under det. Jag kommer, kommer! Snyggt! Var det hon som skrek? What the fuck? Vad hände? Oh! Dö då! Ja, tack. Jag vill lite mer bulor. Risky business. Ja, hur många är här, mannen? Nej, fyra. Ah, just det, squads, man. Jag glömde helt. Varför säger du inget? Jag glömde att det är squads. Så jag räknade, du vet, på att det var typ